Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i eftermiddagens nionde lopp. Invändigt nummer ett, Vilma E som tar ledningen. Galopp för nummer 12, Ivy League. Här ute kommer galopperande nummer 4, Glimma Blixten också. Diskvalificerad nummer 4, Glimma Blixten. Med Peter Ingves. I andra spår sedan 6 Quantum Catch som pressade ett Vilma E för ledningen. Snabbt fram från tillägg sedan 13 Anna SH som är framme som fjärde. Galopp för 5 Katapult. 500 meter på kilometertiden 1:18. Nu leder 6 Quantum Catch när vi har 1500 meter kvar till mål. Andra utvändigt längden ner för nummer 3 Ilvåle. Följd av 11 Sparkling Classic som är 3 i andra spår när 13 Anna SO är framme hos ledande 6 Quantum Catch. Provar att få överta ledningen, har ett övertag i andra spår. Där bakom sedan 3 Ilvåle, ett Vilma E på innen. Nu leder när vi kommit ur svängen 13 Anna SH. Som för sin del låg att trava 1000 meter på 16,1. Längre ner i tredje par utvändigt 14 Maharania Jones följt av nummer 15 Just Wait and See. Näst sist invändigt 2 Chart Booker följt av 9 Super Steve Lucka till de övriga. Strax ut på den sista bortre långsidan 13 Anna SO, halva längden före nummer 3 Ilvåle. I andra spår sedan nummer 11 Sparkling Classic som två innanför där finns 6 Quantum Catch. Kommer attacken ifrån de bakre regionerna från nummer 15 Just Wait and See. Som det tar väldigt bra färd i spåren nummer 15 Just Wait and See är på väg att runda fältet, på väg fram utvändigt ledande nummer 13 Anna SO är väl på väg förbi den också. Här kommer 15 Just Wait and See, ett ruggigt speedryck och är på väg in på upploppet i en klar ledning. 15 Just Wait and See kommer först ur den sista svängen, flera längder före Anna SO övriga, har mycket mycket långt fram, helt solo här när vi kommer in på upploppet nummer 15 Just Wait and See före Anna SO Maharania Jones, men de har alldeles för långt fram till en undflyende nummer 15 Just Wait and See och Stefan Persson som vinner.